Tjenare Pontus här och välkommen till min första FIFA-video på ett jävla tag kan man lugnt säga. Det är Team of the Season och jag ska göra min första video som innefattar det överhuvudtaget. Och det är BBB jag tots som är ute. Det är 50k-pack ute. Vad mer kan man göra än att lägga in lite FIFA-points och bara köta helt enkelt. Se om vi kan få någon fräsch 99 Ronaldo, 98 Suarez, Messi, vad vet jag. Jag har i alla fall 11 400 FIFA-poäng. Det räcker till de här 10-packen och lite till. Så, jag vet fan, det finns de här 15k-packen som vi kan dra och öppna några först. Skit igen. Och så lite mer skit. Men det är 50k-packen som är huvudsakligen den delen som ni längtar efter, som jag längtar efter, som jag ser fram emot mest. Så nu kör vi boys, kom igen, första packöppningen, sen typ Team of the Year. Vänta ända till Team of the Year, så nu kommer det och vi får Pirlo. Dubblé. Nej, det är inte såna pack vi vill ha, vi vill ha blåa jävla spelare. Blåa spelare från Portugal i Real Madrid, det är sånt som vi vill ha. Kom igen EA, vad får vi? Vi får Gareth Bale, men han är ju fan inte Team of the Season. Varför är han inte Team of the Season, EA? Det är fortfarande jävligt fräscht. 100k, jävligt skönt. Ett jävligt bra pack ändå. Gareth fucking Bale, andra gången jag packar honom. Jag ser en rak kurva uppåt, kan det fortsätta? Vad får vi? Begovic. Kom igen, vi kör dab pack, kom igen, EA. Vi får ju massa BBVA-are som inte är Team of the Season. Kom igen nu, vad får vi? Oh, and yes, vi får en Team of the Season, Perez! Fan vad fucking gött! Vad kan han kosta? Säkert inte så jättemycket, men... Ja, ändå... Okej, kanske inte. Men ändå, 40-50k, det är fortfarande fräscht, alltså. Fan vad gött! Halvvägs igenom, vi har fått en blå och en Gareth Bale. Jag känner att det båda gott, tänkte jag säga, så kommer Eremenko upp och förstör partiet. Men nu är det 3 pack kvar kanske. Vi får en Sirigu. Jag känner att det är mycket 82-ratat nu. Det är inte sånt vi vill se. Men jag känner ändå att min packlack sen förra året har förbättrats markant ändå. Vi får Casillas. Ja, vi får en inform ändå. Det är fint. 2 pack kvar. Kom igen igen. Jag känner att de här spinpacken är jävligt bra. Kanske inte då. Eller ja, check. Aja, de är ju fan bra. Vi får en till blå. 2 spinpack, 2 blå. Alltså, det är Cabral. 60 pace, han går nog inte för så jävla mycket. Men han är ju blå, det är ju liksom. Det är det som är huvudsaken. Kom igen EA. Sista packet. Vad ger ni oss? Buffon, nej. Besviken blir jag. Men ändå, Gareth Bale. 2 blåa. Och en inform, alltså man ska inte klaga, det är ändå EA. Alltså jag ska vara glad att jag ens får någonting över 80. Men roligare än så blir det inte. Det var allt för den här packöppningen. Tack så mycket för att ni kollade på videon i alla fall. Glöm inte att lämna en like, prenumerera om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter. Vi syns i nästa video, ha det bra.